it's life for me. We pillage, we plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearties, yo-ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo-ho. I see that you cobblestone just now. Get back to work. Couple. Slow on to the new guy. Yoink. Don't worry, new guy. Platformer må vara större, ja? I'll steal your best friend, yo. Yeah. I can't get out! Det bästa huset nära henne. Ska det vara bright? Ja. Oh, come on. Hide the sock. I get this near. I get the. Oh. Yeah, he can't get Baby! Just do us better. Stupid. She's so stupid. Oh shit. Hey, jag sa att träd det här tar för det. Största eller träd där det. Vad händer här? Drucknar new guy i sån cobblestone. Det är allt som händer. Han är på mig mata. Det sounds that the man också team player. Fortress. Team Fortress. Oh, I got had to we still very much. Okay. Vi hacka Sverige safely nu. Hej då, du har en bitcher uppting. To couple. Det är vi alltid dock då. Helt det. Två tröt i nocka. Jag skulle göra efter det. Jag skulle snacka saplings. Lego shit. That wasn't me. Vi kan alla vi ska göra wheat farm. With giant I know what you're thinking, man. I know what you're thinking. Wheat farm får säkert via köra bone meal grass, I guess. Men hur ska man få giant red mushroom? Svampar är lite netheralt. Ja, good point. Men så är det alltid det. Hur ska vi få eld? Titt. Vi ska leta lava innan vi är bara försvinner av obsidian. Man ska sätta eld i trä i New Year eller så. Fett ska han fixa nu. You stole a spot, new guy, huh? It's so slash no. I don't trust that guy. Oh, do you have an idea, new guy? Okay. Fair to burn out the new guy. Go do that. Yep. I did it. Hatar jag Ishela. So that I need ever. Simon, no! No! Just about cobblestone and pickaxe. Easily fixable. Replace it. Debbie! Du var ska dich få lov efter, va? Bastard. Hey! To what you It's 7! I did Joey. It's 7. Titta, just Jag svär, vi stänger berga så att glömma dig. Jag också hittar för en annan äga. I don't like you. I don't like you. I don't like you. I don't like you. Ge mig koppel och att det är med så. Ja, det är lava nu. I don't like you. Jag ska pastas. Jag ska komma här. I don't like you. I
I don't Well, like. I don't like it of you, so break it up, break it. Till Myklen. Ah, okay. I love Jesper. No. Oh. Skirmisher. Skirmisher. If I I'm you just sorry. in that kind of TV, that what you couple there. I'm sorry that I hit you, Skirmisher. You better be. I didn't mean it. Now we have to kiss and goodbye. Wait, that doesn't sound right. No. Do. Kiss and make up, yes. It'll make out. Oh. Fetch man på kvart och alla reagerar tar en ball. Yeah. What? What? Tid, Espern Prologic och jag vet inte hur snäck jag ska bli till kol och hur snäck vi ska. Allt är gott att ha ett ega kol. Kol? Åh. Nej. Okay, I got some Okay. wood. Det är ju tyst nu, Okay. new guy. Inte jag sa just nu, okay. Okej, jag vet inte hur snäckwood den ska ha. Ska jag laga eller bara plank? Det är inte alls vad han gör för det. Eve. Black. Okay, where's she at? Hey! Hey! Enderman! Spider and skeleton. Don't look it in the eye. What? Height of sun take him. Oh. Whoa! Jag måste lösa. I got a generator. Alltså för det. Han ska göra först. Nej. Jag verkar vi har samlat en plattform, Joko. He's doing stuff. I don't know. Vi lägger allt. Allt tycker vi. Jesper, like a jet akkurst. Och det är cool. Det är så svänker att det är mest löv här jag snack löv. Men det här vi skulle snack löv. Det har också blivit slim med jag spela. Oh yay, vi tar snart steiner till att göra vad. Yay, och vi kunde stjära mer stein. What? Vi kunde stjära mer stein. What? Men visst. Det är då kunde jag måste. Ja, men monstern är för väck då. Längst fram. Yeah, it's by the way. Men det tar sig släppa andra gånger. Det är Okej. så löv. Ge mig det så kan sväva till mig. Nothing to lose. Yay. Ah, helvetes. Little motherfucker. Bailar! Och det just Skype. Enderman teleporterar. Fuck this. It touch bara det shit longer. Come on. Fuck you. Öll tingen ut Jag av tror det ny. är inte så gärna. Shut up. Ja. Öll tingen inklusivt med att nere världen. What? Attention. Det är alltså Enderman teleporterar där världen och att Lina fyllt att nå honom. Och så glädje. Oh. Men han creeper. Alltså växer rätt i shoulder vis här vatten vi. Next shoulder. Tower. You. Next shoulder. Extra shot. Vi må bara hoppa att för räkna. Too bitter. Du bytte. Pitcha mig själv tror jag. Kan jag få en nutsvör? Oh wait, de got steiner. Well, God had to lava, yeah? Han är korst under er så vi när skulle boja en miljon år vi kunde göra något. Sten för att samla nog steiner och arden så att vi Så han kunde göra kostar oss med vi boja. hash for no reason and shit. Ja, det är så vi kunde tänka där. Jag ser vi kunde eine minna. Ha? Ja.
Nej, det som vi gör nu är att börja till att det är samma tentra så att vi inte får göra det. Du brukar för besynna, ja. You have to believe, man. Kan det vara en Believe. pickaxe? Jag får ögonen att det är så det går skjuta för sig. Vad ska jag? Jag får halda Lava, Overwatch. nice sånt där stilla. Jag får inte Overwatch här. Så ser jag som speedrun and shit. Yeah. Okej. Åh, speedrun! Jag har bett för att göra speedrun, så jag är bäst att hoppa runt på Du fast video, ja. senaste. Eller ska jag att det eller vad? Ja, jag hoppas. Hej Stick, jag fixar det. Så många kan göra det då. Jag fixar det. Aha. Jag fixar det. Andreas mikrofonen att tända så han kan se några motresten att det är så jag fixar det till. Kan göra det då? Jag fixar det. Jag läste jag bruk för vidare. What the? Att det är på Ice Skyland, ser du det? Okej, så jag kan shit. Nej! Oh god. Wow! Satt att det där. What the hell? Hey! Oj! Oh god. God helvete! Okej, det What? är bara bench för att det är äldre tränaren tar kom efter så vi får dodge. Wait, äldre tränare? Oh. Jag spör inte Garsner ner och shitloads av Garsner-finkorna. Nå, så jag inte så lägger det. Vita bruk för barn, med vita bruk för barn, med barn, med barn, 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 barn. Allt har gått i chatt. Vita var bruk för det, vita var bruk för det, vita var bruk för det, Majra, Matta, och Beno. Jag brukar ge som alternat till att göra Oak Tree. Ja. Du har bytt du. Och så kan jag vet tänker du de här attna. Ja. You stupid. Stupid. Jag tar sugar canes och kan ta ut santerna. Okej, jag gör speedrun Det ska vara efter. bajsen av vattning och ta ordningen och Ja. Jag arbetar på det nu. Okej. Så är det mushroom. Det kan vara alla städer, men... Jag var det spör. Kan vi träffa zombies? Kan vi träffa zombies och få medicin för att han så kan stå. Yeah. Ah. Som... tyvärr. Kanske ta det bakom nu. Appetitet. Kanske. What the fuck? Lej. Här har vasknat, ja? What? Ja, väl. Ska vi köra? Ja, det är gott. Jag vet inte vad. Alltså heter en creeper här i det. Ah, sitter där. Woo. Alla så in i nätet. Let me inside the world of evil. Spannen är i couple just nu. Så kommer vi köra vatten i här. Alltså under. Ja, jag först tar man något couple till att göra en hatt nu under så vi kan ta allt. Okej. Oh! Nej! Kom hit, Lucy! The fuck have you done, man? Hey, vattnet är okej. Jag fryste bara. Vi kan fixa det där upp. Right? Typ bete. Uh, No, vi missade dem allt! No! Yeah. Det är just det rika så skulle jag inte alltid. That's not the worst thing, okay? A creeper kommer till att det var för. Well, it could be worse, you know. Nej. Kom då, Det är faktiskt inte mer värre. Fuck you! Det är inte värre än matbrick. Fuck you! Everyone, just fuck yourselves.
Ja, vi ser på det.